Pinhok Languages, www.pinhok.com. Är du snäll? Tack. Förlåt. Jag vill ha det här. Jag vill ha mer. Jag vet. Jag vet inte. Kan du hjälpa mig? Jag gillar inte det här. Jag gillar dig. Jag älskar dig. Jag saknar dig. Ses sen. Följ med mig. Sväng höger. Sväng vänster. Gå rakt fram. Vad heter du? Jag heter David. Jag är 22 år gammal. Pinhok Languages, www.pinhok.com.